Nu killar, nu har vi faktiskt sista matchen innan juluppehåll. Nu ska vi vinna. Det skiter jag i. Det är helt oväsentligt, Göra. Vet du det? Men det vi ska göra, vi ska åka grillar nu. Och kämpa hjärnet. Jag vill inte se någon som står och glider. Är ni med? Mm. Har vi kul att köra hjärnet. Grymt kört i målet. Sista matchen är inne. Bra kämpat, keeper. Härligt. Mycket skott, mycket passning. Och ta tillbaks puckan. 1, 2, 3, 4. Härligt, kör vi. Näraste, vi kan inte börja där. Istället för att, och nu är det här ju okej. De som ska till hus, det är ju lite konstigt. Man kan väl liksom dela in turneringarna och börja i närområdet. Mm. Innan man börjar åka till och gå ut. Är det här sista matchen för dagen? Ja, 3 matcher. Men när du sa att du skulle åka? Ja, jag ska åka. Men jag... Jag måste åka innan ni är klar. Det är lugnt. Det är svårt nu. Hemma och för att ja, då är det ju plötsligt vita och så är det mörka. Det kan jag. Men däremot varför man inte får spela i närvård, det vet jag. För förra vändan, då var det ju bara på långt. Nynäshamn, liksom klockan 8, det är på helgen, det är inte jättekul. Det är så, känns så konstigt. Vi har nästan samma grund, tror jag. Jag har svart grund, och du har 10 mer släppsen. Jag har bara 20, du har 30. Ja. Hur får jag flexa din kubacka? Bra rädda! Bra pass! Man har lite eller mycket flex. Lite. Kör den så här. In och kriga. Hon sa inte om det. Klubbar visar det här. Där var det mer. Det spelar ingen roll om mål. Kom igen, Louie! Vad händer med Kjolsa?
Du krigade hem järnet där och så täckte du skott. Nej, han pekade på Louis. Han pekar på Louis. Ja, det är okej. Okay. Oj. Is jättebra hemjobb. Jaha. Krigade järnet och stoppade skottet framför mål. Snyggt. Måste vi snacka mer med varandra, gubbar? Det är väldigt grötigt när ni ser vad de andra är. Och på vaden? Nej, det känns. Men det var ju bra att du räddade. Ja, räddning! Det var så kvar, Gurra! Ropa!
Märker ni där? Han hör ingen, så han vet inte var han ska passa någonstans. Jäkla läger du hade på målet där. Bra kille. Mycket bra. Fortsätt att du kör så här nu. Härligt tygat. Lita på er instinkt när ni vill passa. Jag ser att ni håller inne passen många gånger för att ni är osäkra. Om ni tittar upp och ser ett blad i isen, då skickar vi den passen. Jobba! Ja! Klappar vi om kipen. Ja! Lägg ner det där! Jabbar! Klappar vi om kipen när vi går in, eller hur? Såg ni vad han gjorde med våra kniper, grabbar? Ja! Vadå? Det där får man inte göra, eller? Nummer 18! Vadå sa han? Kom igen, Svante! Du är skitbra!
Killar, ja. Framför målen. Tre gubbar står inte ens med båda händerna på klubban. De står så här. Så här, kolla. De tittar på dem. Tre man. Men jag ser till alla. Så här stod ni. Vad är det för hockeyspelare? Det funkar inte som en golfspelare om man står så här. Hur ska man stå? Där ja. Och så är man först på puck. Bra Kalle, bra hemjobb! Bra Kalle! För att få en utvisning, Charles. Mer! Vad sen? Jag får inte kramas med motståndaren. Ja. Jag gör inte. När du har läge, varför trycker du inte till? Nu är det dags att skärpa sig. Okej. Okay.
Bra kämpat. Du får inte vara så jäkla snäll. Två mål till. De leder. Dahlgren som den. Härligt, Louis! Oh, nej! Bra spel! Ja, där, killa, det är hockey för mig. Ja, det där är kul. Kul, grann. Då har vi varit den sista biten. Antoinette kommer med och hittar den här sidan. Nej, nej, nej! Tack så mycket. Bra, ska vi köra här då? Bra, bra, bra.